Det bästa med att vara nämndeman är att man får en inblick i samhället. Ja, det jag har lärt mig sedan jag blev nämndeman är att det är skillnad på vad jag tror och känner och det som faktiskt är bevisat. Man får ju faktiskt ta del av rättssystemet utan att vara en utbildad jurist. Politiskt. Vi är helt oberoende. Det finns ingen plats för en politisk diskussion utan vi har avlagt domared och ska just följa svensk lag. Nej, jag tycker inte det är det minsta mossigt att vara nämndeman. Snarare spännande och intressant. Man har alltid stöd av juristdomare som nämndeman och man går även introduktionsutbildning genom domstolen.